Varmt välkomna allihopa till staden vid havet, Ystad. Ikväll ska ni få följa med på en liten resa där vi visar varför man ska bo i Ystad. Här bakom, här har vi pampiga Ystad teater. Sveriges äldsta teater, eller i alla fall Ystad, det är lite oklart. Men det är Ystads äldsta teater. Kom. Välkomna till Ystads småbåtshamn. I bakgrunden ser ni Polenfärjan. Kanske mest känd för salmonellautbrottet 2002. Men fasta sa, det var en jävla fest i alla fall. Nu har ni fått se vårt vackra Ystad. Men det finns en sak i Ystad som är större än allt det här ni har sett hittills. Nämligen Ystads starke man, Bengt Blomqvist. Här står vi vid en av Bengts absoluta favoritaffärer. Inte där, där har han aldrig varit. Där brukar han hänga. Vi har varit i kontakt med personalen här innan för att få en intervju och kanske en inblick i Bengts köpvanor. Men på grund av sekretess så är det ingen som vill ställa upp på bild. Men vi har detta unika klipp att visa för er här i Ronneby. Man tror han köper champagne, men han köper alltid Arboga, 10,2 år, säkert minst 7-8 dagar i veckan. Nu kanske ni undrar, vad gör man egentligen när man inte har någon personal att skälla på längre? Ingen vd som skäller på dig. Det senaste ryktet på byn, det är att det är en ny styrelseledamot i den fina föreningen Hamnbolarna. Nu undrar ni säkert, vad gör ni här? Jo, det är nämligen så att den här båten, den brukar Blomqvist ratta. Men anledningen att vi gick hit var för att han sa han hade jour. Men han var inte här. Heller. Och här brukar Bengt och jag sitta och fika på eftermiddagarna. Bengt dricker alltid en kaffe latte på sojamjölk. En annan dricker brygg. Men trevligt har vi, Blomqvist. Nu har ni fått se en del av Bengts Ystad. Men frågan vi alla ställer oss är, vad säger lokalbefolkningen om Bengt Blomqvist? Häng med så tar vi reda på det nu. Tjena. Hej. Får jag ställa en fråga? Ja. Skulle jag bara kunna få fråga, känner du igen mannen på bilden här? Inte riktigt. Känner du igen denna mannen? Ingen aning om det där är. Känner du igen mannen på bilden här? Nej. Inte ens lite? Nej. Och jag säger att han heter Bengt Blomqvist. Ja. Ringer du någon klocka då? Nej. Har du något bästa minne med honom? Med Bengt? Nej, inte med Bengt Blomqvist. Han verkar som en lurig typ. Hur skulle du vilja beskriva mannen på bilden? Oj, ståtlig, charmig. Ser lite rik ut, tycker jag. Snygg rent utav kanske? Det kan man lugnt säga, ja. Skulle det vara något för dig? Nej, han är nog lite för gammal för mig. Tack. Det köper jag. Ja, som vi alla kanske förstår så är inte Bengt riktigt en stark man han har utgett sig för vara. Men vi hittade ett ställe där han var mer än välbekant. Hur många dagar i veckan äter han här? Vardag. Mer än en gång? Två gånger. Precis som vi trodde. Nu hoppas vi att detta inslag har gett er en större inblick i hur det är att vara divisionschef. Vad gör man? Var fikar man? Var badar man? Stort tack för att ni har tittat.